Är det allt som är där inne eller? Ja, ja. Ja. Nu ska vi se, den behöver inte. All right, then. Åh! Undrar om den här kommer se annorlunda ut jämfört med... Vi var ju ändå inne i den en gång. Jaha, just det, ja. Ska vi se här... Vadå, det är väl inte samma mapplayout varje mapp, eller? Nej, nej. Tror inte. Vi har bara varit inne i två olika, men det var en dungeon och en... Desert. Jens. Alltså inte alla är typ swamp, desert, darkness, jobbigt. Nej, nej, nej. Men vi undrar ju om det är skillnad på liksom dungeon och dungeon, att mapsen är random generated. Det lär nog. Är du i Eternal? Because I am. No, I'm not. No, you ain't. I'm fixing my inventory. Fast ni får... Det är lugnt. Unique boss deals 30% plus damage och 25% faster. Tack. Hoppas ni får typ en riktigt svår jävel boss. Ja, men alltså det är ju bara kajta om det inte är en typ... Alltså. Lightning. Ark kille. Ah! Axel! Jo! Axel! Dungeon. Lät du en ynka gnutta som Tim där? Sånt. Be om ursäkt. Nej, det är samma layout, verkar det som. Ska vi se, ja. Det lär ju komma flicker strikers. Känns ju så. Fast det är inte samma layout. Det här var ett OP i PvP. Här var en vägg innan. Jag körde lite PvP med min duellist, alltså flicker strike, flippat upp i PvP. Can imagine? I can't imagine that. Jag mötte i och för sig en bög som hade raceat typ 15 zombies. Är det dina traps? Åh, nej, fan, jag vet inte. Wow. Armored scraps! Oh my fucking god! Den här mappen är så värd. Wow, oh, varför? Yeah. Alltså, jag är, de skadar ju. Det menar du inte. Alltså, verkligen, ja. Det är mycket, mycket mer än Doc skulle skada typ. En archer från Doc, liksom. Kanske dags att... Men nej, jag laggar ju! Jag stod inte in i rummet. Sen tepade sig. Jag gjorde det verkligen det. Varför skaffa nya servrar? Det är verkligen bara du som laggar. Jag laggar absolut inte. Jag är inte. Nej! Jag kan verkligen inte stå och spamma här inne. Ding! Grattis. Ja, det var en gul jävel i nästa rum. Ja, där är en eldhund. Tänk på att han spray. Åh fan. Jag filmar lite då och då med fraps nu. Spelar ingen roll om jag är FS-laggar. Jens, det är alla huckar. Jag kommer ju dö som fan och du har inga zombies. Han har spark. Spark! Vänta, jag sätter på min resistring. Är han squishy eller? Han är ganska squishy. Jag ska nog byta min... Rarity ring, tyvärr. Jag kör. Nej! Jag lag... Jag var bara död helt plötsligt alltså. Sorry. Jag kommer inte kunna döda den här. Jag kör inte. Du klarar det.